Bro, if I'm going down, you're going down. Yeah, no problem. Om det är kaos idag, då är det kaos. Hej, mitt namn är Vincent. Mitt namn är Tasha. Och vi ska ställa era frågor om hur att det är. Och vi ska ställa svar på era frågor om vad. Hej, mitt namn är Vincent. Mitt namn är Tasha. Och vi ska svara på era frågor om att vara rom. Tycker ni att det är offensivt att bli kallad zigenare? Jag är själv det, men jag säger zigenare. Alltså, egentligen så är ordet zigenare väldigt fult. Det är som att säga att... En-ordet. Jag tycker att det är som att säga en-ordet. När vi var förslavade så blev vi kallade för det här namnet. Det är inte bra om vi romer kallar oss för zigenare, för då tror andra att det är okej att göra det. Vilket det är inte okej. Men vi kan hälsa på varandra på det sättet. För att vi vet att vi inte menar någonting med det, för att vi är det. Men om till exempel någon svensk kommer fram till oss och säger zigenare, då kan jag bli jävligt arg. Ja, men jag förstår ju att det är många som kallar sig själva zigenare just på grund av att de orkar inte ta konversationer. Ja, de är vadå rom? Jag har inte hört det förut. Exakt. Det är för att deras föräldrar hemma har sagt zigenare. Är det jobbigt när folk säger att ni inte har ett land? Bro. Jag kom till ditt land. Jag tog över ditt land. Nej, den där. Den här alltså. Vart kommer namnet rom ifrån? I don't have a fucking clue, bro. Ta upp Google. Vilken Google? Det finns ingen service här. Hur ser du på att ge pengar till de romska personerna som har det svårt ekonomiskt och därför tigger? Det var en bra fråga. Vet du varför det här var en bra fråga, Vincent? Varför, Natasha? Det här är en bra fråga för att människor brukar oftast bli så här: men ni romer, ni tigger. Alltså det finns olika romer som han är rom från Ungern, jag är rom från Frankrike, de är romer från Rumänien. Och oftast romer från Rumänien är de som brukar oftast tigga. Du triggar den där alltså. Tycker du? Lite. Nej, Handsprit på ett så. Men det är sant, säg bara sanningen, spit it out. Ja, men det är sant. Alltså vad ska jag säga, ska jag ljuga? Nej. Säg sanningen, jag är med dig här alltså. Jag får skita nog så vägen. Bro, if I'm going down, you're going down. Yeah, no problem. Om det är kaos idag, då är det kaos. Så grejen är, som rom, när jag ska ge andra romer pengar, det är ingen känsla, det är som en medmänniska bara. Så som jag skulle kunna se en människa som inte är rom, som tigger pengar, som behöver pengar. Så den som behöver pengar, då ska man inte hjälpa till för. Vad tror ni fördomarna om romer grundar sig på? När var det första gången du fick höra en fördom? Första gången tror jag kommer ihåg. Säkert när jag föddes. 100%. Vid sjukhuset, de bara kvick. Det kom inte nyligen. Alltså det har alltid varit sen way back. Vi fick inte ens komma in i Sverige. Alltså vi fick inte gå i skolan, vi fick inte lägenhet, vi fick ingenting. Det är för att vi har varit ett utstött folk. Och när man är utstött och inte får jobb och inte får mat, vad börjar man göra till sin familj? Man börjar gå och stjäla maten för att vi fick inte jobb ifrån hela början. Och då har de här fördomarna kommit, romer stjäl, romer gör det här. Vi var tvungna att göra det vi var tvungna att göra alltså, för att kunna mata vår familj. Vi fick inte bli begravda på kyrkogården för att vi var som smutsiga folk. Vi var inte Guds människor. Nej, exakt. Så vad ska personen göra? Du har små barn, du får inget jobb, du får inte göra någonting. Det var det som hände. Men det var back in the days, alltså, ni behöver inte ta ut det på oss. Alltså, Har ni ett eget språk? Grejen är vi har ett språk. Men det språket är en blandning utav många olika språk. Det är grekiska, det är spanska, det är whatever it is. Vad vi har gått, vad vi har sett och så tog vi det. Romanes. Nej, men inte veta Koranen. Okej. Är romer ursprungligen från Indien eller är det en myt? Många säger det, men jag tror inte man vet exakt var de kommer ifrån. Eller var vi kommer ifrån. Men det är för att de säger det eftersom vi bodde där längst och sen fortsatte vi vandra. Kan vara så. Okej. Har ni traditioner? Ha på kjolar. Det är en tradition vi har. Ja. Visst?
Ja. För det är också kulturellt, det är tradition. Våra traditioner alltså, baseras på väldigt mycket respekt. Ja. För våra äldre, för våra föräldrar, för familjer, liksom, för alla andra. Liksom. Till exempel vi killar, vi ska inte gå i rivna jeans. Min farfar, varje gång han ser mig i rivna jeans, han säger... Har du ramlat? Ja, eller har du ramlat? Ska jag köpa till dig nya jeans? Maträtter, alltså romska dagen till exempel 8 april om jag minns rätt. Ta inte på dig helt svart. Till exempel när en bebis föds. Dop. Ska inte du dop, men du ska inte köpa till han eller hon svarta kläder eller någonting som är svart. Vi har många traditioner. Väldigt många. Vad tycker ni om att svenska människor blandar romer och rumäner? Det där är en dum fråga. Eller det är en bra fråga. Det är människor som inte är pålästa. Ja, men det finns ju människor som är nyfikna för att verkligen de är nyfikna. Och så finns det folk som bara vill pika för att liksom vara... Baxa skämten. Tycker ni det är kul eller bara drygt? Det är skitkul. Fortsätt. Alltså att någon skämtar typ ni baxar typ så här fucking baxare. Jag tycker det är skitkul. Jag tycker inte att det är drygt. Alltså, bara om det är mina kompisar. Ja. Men om du inte någon jag känner du kommer fram till mig och säger att jag baxar alltså, men det kan alltså det är bara liksom en stämpel på att det blir så att alla baxar, men nej. Men det har blivit så nu. Nej. Men de tror ju det. Jag säger inte att det är okej att en vän säger till dig du är en baxare och sånt där bara för att du är rom. Men man kanske inte tar lika illa upp. Men själva kommentaren är fortfarande inte bra. Den är inte okej. Du tycker den är dryg. Den är dryg. Du tycker att det är drygt, men jag tycker att det är kul. Det är den första saken jag och du inte agree om. Alltså jag bryr mig inte. Men själva kommentaren egentligen är dryg. I sig själv. Men du blir ledsen ändå lite grann. Ja, jag gråter i mitt rum själv. Sanningen är lite... Där när jag duschar och det är bara fan. Det där är bara såhär, det låter såhär vattnet rinner ner på ansiktet och bara tänkte som Trey Songs album har sett Har du anknytning till någon som blev tvångssteriliserad under 30-60-talet? Nej, jag tror inte det. Jag har haft med släktingar i Tyskland, till exempel Auschwitz också. Har du tänker på det där då? Alltså jag tänker när det gäller sådär gaskammarna bara bla. Men det har vi anknytning till. Men det pratas inte om i skolan. Det där ska ni ta upp. För om skolorna hade tagit upp det här så hade de här frågorna inte kommit idag. Kan någon med en icke-romsk bakgrund gifta sig med en rom? Det där, been there, done that. Ja, självklart. Det finns fler romer som gifter sig med icke-romer i dagsläget. Det var ju värre back in the days. Men det är mer okej för killar, alltså romska killar att gifta sig med icke-romska tjejer. Det är mer acceptabelt hos killarna. Alltså, till 100%. Jag hoppas ni som har ställt frågorna, jag hoppas att ni har typ lärt er eller fått ut någonting utav det här. Okej.